ska tiden vara ute. Vi spelar på sekunder mer än vi ska. Ibrahimovic, det sista som händer då. Målvakten är där i slutet. Det är mål! Det är världsrekord! Det studsar i mål! Via Zlatan Ibrahimovic så studsar den i mål! Och det är några sekunder för mycket. Och Isaksson kramar om backarna. Och ungrarna ligger utslagna som käglor. Och gråter i gräset. Och Zlatan gör det han ska! Och han gör det och det är bontur. Han fick bollen för långt ifrån sig och målvakten sparkar upp den i magen på honom. Absolut ingen frispark, magen klockren. Och den glider in i mål, kan man säga. Det var ju pucken som gjorde en gång i tiden, 62. Men det är inte sant. Det finns inte. Det är så underbart och det är så förbaskat rättvist. Ursäkta jag svär.